Ska det finnas sådana? Nej. Jag vill åka med dig, testa det. Inga knapptryckningar eller någonting sånt. Jag ska göra den här listan inte så bra. Men ändå får du inte röra någonting. Har du ljudstyrningen? Ja, jag ser inte så bra. BPH. Som har satt dit in i dörrarna. Går du ut då? Där, en går du ut då? En målning till. Har du hört talas om honom? Jag åker själv. Den här är för liten för oss båda. Jag får se spärs. Jag åker själv. Knappen lyser när du trycker på hit-knappen där ute. Vadå, sa du? Den här lyser när du trycker på hit-knappen. Jaså? Ja, det är en original. Ja. Första originalslir med innerdörrar. Så jag åker med. Jag tror att jag inte drog ut dörren. Men den stannade annars. Går du ut nu? Och ettan lyser helt. Kolla. Fan vad coolt. Någon knapp som funkar som det är tänkt att jag ska göra. Ja.